Jag ett exempel på en undergrads ekvation som har lösningen x sub 1 är lika med 0 och x sub 2 är lika med 2. Och sen saknar reella lösningar. Vi tar av först. Ni säger så här. Om ni har x är lika med 0 och ni har x är lika med 2. Om jag adderar en subtraherar båda då. Då har jag x minus 2 är lika med 0. Den här. Och den här. Är. Vad heter det nu då? Faktorer till en undergradsekvation. Det ser ut så här. X multiplicerar med x minus 2. Är lika med. 0. Det ser ut så. Och sen om man multiplicerar in den så får man x upphöjt till 2. Subtraherar det med 2x. Alltså x multiplicerar med negativ 2 är negativ 2x är lika med 0. Om man löser den här andra grads ekvation då, så får man x sub 1 som är 0 som ni ser här nu. Och x sub 2 som är positiv 2. B. Ni kan komplicera den. Den här B-frågan. Men det enklaste är att när jag har x upphöjt till 2 är lika med c till exempel. Alltså c, en konstant. Om jag tar roten ur till båda som vi brukar göra. Så har jag x är lika med positiv, negativ, roten ur av c. Om c är mindre än 0, det vill säga negativ, då blir det ingen ej reell lösning. Så vi tar den. X upphöjt till 2 är lika med negativ 9 till exempel. Så om vi adderar den med 9, adderar båda med 9. Så får vi x upphöjt till 2 är lika med 1 plus 9 är lika med 0. Varför? Det räcker egentligen att göra här. Men det bästa är att ni ska göra så att det är i undergradsekvation lika med 0. Det blir lättare, det blir snyggare för er att se. Därför att undergradsekvation ska vara lika med 0 hela tiden. I allmän form i alla fall. Picke-formel säger så här. Om ni har x upphöjt till 2. Addera det med px. Och sen q är lika med 0. Så att x är lika med negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur. P dividerat med 2 i kvadrat minus q. Om skriver jag här. P dividerat med 2 i kvadrat minus q är mindre än 0. Det vill säga negativ. Då blir det ej reell lösning också. Ska vi ge ett exempel? Till exempel. X upphöjt till 2 adderar vi den minus 2x och subtraherar vi den med minus 2 med 2x subtraherar vi den med 2x och sen adderar vi med det, 17 till exempel är lika med 0. Så att när ni räknar x är lika med negativ. Och sen vi har negativ 2 som är p. Skriver här kanske p är lika med negativ 2. Q som är 17, positiv 17. Plus minus roten ur. Här kommer det. Så här hade vi därat med 2 också, förlåt. Så har vi negativ 2. Dividerar med 2. Upphöjt till 2
minus 17. Som ni ser nu, om jag förenklar det ännu mer, är 1, positiv 1 blir det, negativ negativ blir det, positiv 2 dividerat med 2 är 1. Plus minus. Som ni ser nu, det är också 1 där, minus 17. Och 1 minus 17 är negativ 16, det är mindre som jag har sagt här. Den där är mindre, den här nu, som jag har här, det här är mindre än 0. Det vill säga ej reell lösning. Så ni kan skriva en enkel som jag har gjort här, eller en lite mer komplicerad. Det beror på vad din lärare vill att du ska göra. E-nivå kanske den här kan jag säga, och det här kanske är C-nivå.